Hej hej, jag heter Petter och det här är min presentation av en slutuppgift i kursen Visualisering i 3D. Uppgiften gick ut på att vi fick välja ett sätt att visualisera statistik på. Och man fick bland annat använda sig av en speleditor i det fallet. Och det är det jag har gjort här. Och jag har använt mig av Half-Life 2s spelmotor för att bygga upp en miljö i den som man kan interagera med. Så här har vi en gubbe som man kan styra sånt som inte var ett spel. Så om vi tänker till exempel gå fram här så kan vi se, få upp lite information här om en Sverigekarta jag har byggt här. Och ja, då kan man titta omkring här lite grann. Då ser man att det finns lite knappar och sånt som man kan gå fram och trycka på. Så om vi trycker på den här till exempel så får vi se Sveriges invånarantal uppdelat efter län. Och då kan vi se redan härifrån till exempel att Stockholms län har ju rejält mycket mera folk i sig än de andra länen. Så kan vi pröva att gå ut på den här lilla plattformen här. För då teleporteras vi ner hit till Sverigekartan uppe på Stockholm. Och då får vi lite mer information om vad som händer på det här länet. Så kan vi välja att till exempel gå bort hit till något annat län. Ser man här, Östergötland har en lite annan invånarantal och sånt. Då kan vi också se här på höjden som sagt. Och färgstyrkan i länen. Ja, ju mer rödare desto mer antal invånare. Och ja, vill man komma så härifrån då kan man bara göra så här att man hoppar ut på golvet här. För då teleporteras vi upp till början igen. Så kan vi fundera på hur ska man ta sig över till de här länen då om man nu teleporteras ner till Stockholm. Jo, då har vi den här knappen som heter Fly. För då kan vi flyga omkring så här på banan. Och direkt jag flyger nära Sverige så här, då ja, slutar man att flyga och så landar man någonstans helt enkelt när man kommer nära dit man siktar helt enkelt. Så får vi lite mer information om ja, den här Skåne till exempel. Så är vi tillbaka igen och så kan vi pröva att gå ut på den här lilla plattformen och se vad som far då. Då får vi till en helt annan ställe där det fokuserar på politik till exempel. Trycker på den här knappen, då ser vi då att Sverige delas upp i rött och blått. Och det är ju efter de två största partierna i Sverige, Moderaterna och Socialdemokraterna då. Eftersom att ja, man kan lägga in så att man ser alla partier och sånt, men nu hör vi oss till bara de två för simpelhetens skull. Så att det ska gå lätt att se. Så kan vi gå ut hit på Stockholm, så ser vi att här är förmodligen Moderaterna som är starkast, då det är mest blått här. Inne på procenten också av resterna de har fått. Och där uppe i Norrbotten ser vi att det är riktigt rött. Så vi ska gå dit och kolla. Bara för att se hur mycket Socialdemokraterna fick där uppe då. Ja, ungefär 51,86%. Så, det är här den rödaste biten av Sverige kan man säga. Vi vill gå upp igen till början. Kommer tillbaka hit. Så ut igen till igen. Och om man nu vill så kan man flyga omkring härifrån också med den här knappen. Men vi väljer att gå vidare till den där plattformen. Ja, och då dyker upp här bara lite information om ja, hur stort Sveriges yta är helt enkelt. Inte så mycket mer här just nu. Så vi väljer att gå vidare. Här är vi på den sista plattformen kan man säga. Och det är ålder efter län. Så då väljer vi att gå ut igen. Kan vi se här. I Stockholm så är åldersgruppen 18-29 års ålder i 18% ungefär. Ja. Så kan ni se här, ge sig lite själv på ja, vad det är man ser igen. Så bara gå omkring och kolla lite. Så kommer vi upp hit igen. Till början. Det går alltid bra att trycka på knapparna på nytt. Så att de höjs och sänks. Och så känner vi att det är till exempel, ja. Att vi inte vill se någon mer statistik på Sverige. Då kan vi trycka på den här knappen som heter Reset. Och då blir Sverige grått och blankt igen. Som man vill ha det. Och så är det ingen information heller om länen. Bara en tom yta som man kan gå omkring på. Jo, det var väl det jag hade att presentera i alla fall. Om ni har några funderingar eller något så kan ni skriva era frågor nere i kommentarerna. Ska jag också försöka fixa en nedladdningslänk till den här banan om ni vill testa det. Krävs ju då att ni har Half-Life 2 förstås för att spela den här banan. Ja, ha det så bra.
Hej då.